gitarrn i här, fanfar och trumpet, han kommer att bli populär. Prins Ali, Alibaba. Han är så respekt, snor och knä. Så varje herre och dam, se nu ut sända salam. Kom fram och mötena helt otroliga man. Prins Ali, vilken magi, Alibaba. Han är bäst, stark som en häst, här kommer jag. Han mötte ett gäng på sin pär. Jag har en skarskölka med svär. Han är över rummet som är uppvisad. Du har last med juvel. Är det mitt juvel? Och sen får frågan i 33. Exotiska djur och kameler. Vad är det hon tror har hon ett solid här i topplats med mancheri? Sali, magi, Alibaba. Men man, sådana som han. Inte han. Nu vinner vi ju till prins Ali. Han har 100 små persiska apor. Det är gratis att se som ni ser. Nu vill jag lyssna på den igen, fast jag vill ha live-examen vid. Kan du sluta filma mig?